Maria Forsblom sorg, Måns, 32, svårt sjuk, äter cancermedicin. Maria Forsblom har fått ett mycket sorgligt besked. Maria Forsblom, mest känd från Nyhetsmorgon, får resa runt hela Europa i TV4-satsningen Drömkockar utomlands. Programmet bygger på att Maria hälsar på hos olika utlandssvenskar som bygger hus utanför Sveriges gränser. Jag är så djupt imponerad över våra deltagare som vågar satsa stort. Eftersom de flesta har sitt liv här hemma i Sverige möter de oanade, frustrerande och svårlösta utmaningar när de samtidigt ska renovera i ett annat land, i en annan kultur och på ett annat språk. Det har varit en ynnest att få följa, skratta och torka tårar tillsammans med våra familjer som äntligen tagit modet till sig att förverkliga drömmen som de burit på i väldigt många år, säger Maria i ett pressmeddelande. Maria Forsbloms sorg, deltagaren svårt sjuk. Men för en av deltagarna har äventyret slutat i katastrof. Måns Olofsson, 32, har blivit svårt sjuk efter inspelningarna. Från ingenstans fick jag 40 graders feber, troligtvis något virus. Sedan blev jag bättre från viruset, men så 3 veckor senare var det som att jag skulle frysa ihjäl en morgon. Jag trodde att frossan skulle göra så att jag skakade tills jag inte klarade av att leva, säger Måns till Expressen. Läkarna har upptäckt att Måns blod innehåller höga autoimmuna antikroppar som attackerar den egna kroppen. Jag får mest och cancermedicin för att slå ut immunförsvaret så mycket det går. Jag ska in på ny behandling med 5 gånger immunoglobulin från och med imorgon. Så, sista 3 månaderna har jag mest varit hos neurologen, säger Måns. Måns Olofsson tvingas lägga ner, det är uteslutet. Måns bor i Portugal och har startat en surflodge på Algarvekusten. Men verksamheten ligger helt nere just nu. Just nu är det uteslutet att köra någonting. Jag hoppas att jag ska kunna komma tillbaka så bra jag kan och så snart som möjligt, men jag vet inte när och jag vet inte riktigt hur jag kommer svara på det här. Det är lite för tidigt att säga i såna här processer, säger Måns. Det här är självfallet något som även skakat om Maria, som kommit deltagarna nära under inspelningarna av Drömkockar utomlands.